Vi har haft speciella år här under pandemin där andra virus inte har spridits så särskilt mycket. Så det är lite lägre immunitet i befolkningen mot de här viruserna. Säsongsinfluensan, covid-19 och RS-virus ökar alla just nu. Och det sammantaget gör att situationen i sjukvården kan bli besvärlig i vinter enligt Folkhälsomyndigheten. Hur ska man göra för att minska risken att drabbas av luftburna virus nu i vinter? När det gäller covid och influensa så är det att vaccinera sig om man rekommenderas det. Och sen så är det här att vi alla då tar ansvar och stannar hemma om vi är sjuka med symptom på en luftvägsinfektion för att inte sprida smittorna vidare. Flera regioner larmar nu om att smittspridningen av RS-virus ökar kraftigt och att många barn behövt vårdas på sjukhus på grund av andningssvårigheter. Så sent som igår införde Region Jönköping rekommendationer för att minska smittspridningen av RS-virus. Ja, för riktigt små barn kan det ju vara en väldigt, väldigt besvärlig infektion, för det sätter sig då på att det blir svårt att andas och kanske svårt att äta för de riktigt små barnen, så att de kan behöva sjukhusvård.